Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänstern och spelar lite Dota och pushar på och smeker